Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu. Min älskade son, kom hit nu. Kom hit nu, kom hit nu, kom hit nu.